är det hon, chefen på Stökargatan. Ja, har du rabatt här, Anders? Ja, jag kommer att få här nu. Jag köper och bär ut av sådana som vill sälja till mig när jag inte har tid att plocka själv. Annars åker jag och plockar i folks trädgårdar. Ja, jag har ju, vi har ju en trädgård där vi bor i Åsbro, Österbro. I år har jag inte plockat någonting. I år har jag bara köpt upp sådana som har sålt till mig. Men har du några bär, Frasse? Ja, jag har fullt med bär. Det har du. Jag trodde att det bara, var cannabis som växte där. Jag har lite rönnbär också för att dölja det hela. Ja, det gick bra. Du inte skriva en appell eller? Nej, nej. Nej. Och det är bra så, eller vill du ha något mera? Vad är det för material du jobbar i? Det är olika. Det beror på vad jag hittar. Ja, då var det ljusstök på Stökargatan igen. Ja, det var det dags. I år igen. Det blir en tradition där. Ja, vart går pengarna i år någonstans? Vi skänker dem till ålderdomshemmens julbord. Den fiskiga delen av julbordet. Tjusigt, tjusigt. Ja, tack. Är det samma som förra året? Ja, det är det. Sen har vi en nyhet också att om det blir pengar över så går det till en tjej som klipper naglarna på åldringarna, vilket behövs tydligen. Det kan vara väntetid på det, långa väntetider. Så att hon har startat 307. Hon har startat en fond så att hon ska få en viss ersättning för det. Så den pengarna går till den fonden då. Jag hörde hon berätta att det kunde vara upp till 4 månaders väntetid på att få tånaglarna klippta på åldringen sen. Så det är en fin gärning vi gör faktiskt. Tack. God jul. Ja, god jul till dig. Ja, god jul. Tack så mycket. Kommer tomten på motorcykel numera? Det kör vi, det är 20:e året i raden. Det är det? Ja. Går det bra då? Det går jättebra, alla barn tycker om det. De är så glada, de sjunger julsånger för mig och det är allt möjligt. Ja, lycka till! Ja, det är det.